Uppgift nummer 27. Robben Island är en känd fängelseö utanför Kapstaden. Formen på ön kan liknas vid en parallelltrappets. Mätt på kartan och beräkna ungefär hur stor area Robben Island har i verkligheten. Antingen vi mäter den i meter eller kilometer. Så det är inte exakt samma nu när du tittar på den här filmen då. Men om man mäter i pappersform så mäter jag att den här är 14 och det här är 8. Och det här höjden här som är viktigt är 7. Varför är höjden viktigt? Därför att area är lika med de parallellsidorna a plus b multiplicerar med höjden dividerar med 2. Det här är formel. Så om vi kallar den för a, vi kallar den för b och den här för höjden. Nu ser vi att vi pratar om centimeter här. Centimeter här. Centimeter här. Om vi ska omvandla den till verkligheten så multiplicerar vi den här med 25 000. Den här med 25 000. Och den här också med 25 000. Så. Nu ska vi räkna. 25 000 multiplicerar med 8. Det blir 200 000 då. 25 000 multiplicerar med 8. Och det är 200 000 som jag sa. Där. 200 000. Multiplicerar med 7. Då blir det 175 000. Men jag ska visa det också. 25 000. Multiplicerar med 7. 175 000. Och det måste vara den här är. Vi pratar om centimeter fortfarande. Centimeter där. Centimeter. Och det här är fortfarande. Med 14. Dubbelt på den. 350 000. Centimeter. En till noll. Alltså 25 000. Multiplicerar med 14. 350 000. Okej. Men man mäter inte kvadratcentimeter i verkligheten. Så jag skulle omvandla allt den här också. I meter. Och sen kilometer. Så. Vi vet att 100 centimeter. Är lika med en meter. Så om jag dividerar allt den här med 100 nu då. Så den här blir. Dividerar med 100. Så har jag 2000 meter. Den här blir 1750 meter. Och den här blir. Oj, inte där. Jag måste radera. Den här blir 3500 meter. Nu ska vi titta på kilometer nu. Vi vet att det är 1000 meter, en kilometer. Så har vi, den här blir 2 kilometer. Den här blir 1,75 kilometer. Och det här blir 3,5 kilometer. Okej, nu är vi redo. Vi ska titta först med kvadratmeter. Vi ska titta på A som är 3500. Och därmed 2000 multiplicerar med 1750 dividerar med. Så får vi 5500, alltså 3500, jag skulle kunna visa det också,
3500 och därmed 2000. Så 5500 dividerar med 2. Vi kan göra det direkt. Så har vi 2750 multiplicerar med 1750. Så får vi 4 812 500 kvadratmeter. Eller om vi använder kilometer då, så har vi 3,5 och därmed 2 multiplicerar med 1,75 dividerar med 2. Så har vi, ska använda också här 3,5 och därmed 2. Så får vi 5,5 dividerar med 2. Så har vi 2,75 multiplicerar med 1,75. Jag gör exakt samma som vi gjorde innan. Så får jag 4,8125 kvadratkilometer. Så antingen ni svarar i kvadratmeter, som är jättemycket, eller i kvadratkilometer, som är lite mindre. Okej? Okay? Ja.